God morgon. Fredag den 21, just det. Ja. Klockan är alldeles strax kvart i 9. Jag är nyduschad och ska äta frukost. Jag skulle ju träna idag. Oj, jag har en sån trästege bakom dörren. Jag skulle ju ha tränat idag. Vaknar i 6 runt. Jag ska upp 20 över och tänker, men why not? Stig upp nu. Varför ska jag ligga här i 20 minuter för? Då blir jag bara tröttare. Men så jäkla onödigt. Jag kommer inte upp. Jag känner att när som helst kommer jag gråta. Jag är så trött. Jag pratade med min kurator igår. Så om det är så att det kan vara det. Och sen var jag jättetrött igår. Det blev inte så bra powernap. Så det har nog krockat. Och jag är världsbäst. Jag måste liksom berömma mig själv här. Jag lyssnar jättebra på min kropp. För det är många som struntar i att lyssna på sin kropp, på sin hjärna. Whatever, liksom att pusha sig själv ännu mer. Det är inte bra. Jag är nästan mer så att jag lyssnar nästan lite för mycket på min kropp istället. Men det är jag liksom. Nu blir det faktiskt pannkakor till frukost som jag har tagit ut från frysen. Alltså jag tog ut igår. De är fortfarande, känns lite frusna fortfarande faktiskt. I don't care. Ska mycket av dem. Och sen blir det kallt kaffe. Så det är ändå något positivt här. Jag ska handla med mamma idag. Vi ska nu ta det rätt lugnt. Jag ska göra en matlista. Och lite så. Och sen ska jag ringa henne och säga att jag är jättetrög idag. Och jag pushar mig själv till att gå och handla idag. Så jag mår psykiskt dåligt. Så det är verkligen handla och hem. Kanske blir det lunch om hon kan hjälpa mig att betala. Så betalar jag senare. Som allt annat. Som allt annat. Så. Jag är jättesugen på McDonald's. Jätte. Det blir så att jag får köttfärs på köttfärs. Men då får det fan bli det. Jag ska ha köttfärs idag. Så, ja. Ibland är man jättesugen. Eller så får jag göra hamburgare idag. Men inte det blir. Mamma ofta säger inte nej. Men i alla fall, jag ska äta, jag ska sätta min telefon på ladd. Jag har en jättelång sladd. Jag ska ha jordgubbssylt innan jag stänger. Så. Och jag måste köpa marmelad idag. Jag slänger den. Nej, men jag har en jättelång sladd ju. Ja. Så jag sätter min telefon här. Och sen har jag uttag där. Så att där ligger den. Så den sitter där uppe och sen hänger den här och upp dit där. Alltså det är så smidigt. Innan, nu ser jag här för jävligt ut. Men så var, det finns där bakom mikrovågsugnen. På den vita väggen där finns där i uttag. Och då har den liksom lagt sig under mikrovågsugnen typ. Under dörren till mikrovågsugnen. Och sen legat över hela köksbordet fram till i mitten ish. Alltså liksom, och sen har jag så mycket grejer på bordet och så blir det rörigt. Alltså nej. Nej! Men i alla fall, nu ska jag äta, sen ska jag ringa mamma. Så, då blev klockan 9:43. Precis ringt och pratat med mamma. Jag trodde att det liksom bara, ja men gud vad bra, då gör jag mig i ordning. Så 10 av 10 kör jag. Nej, hon skulle visst diska och lite så. Så sa det till mamma, dra inte ut för mycket på tiden bara. För att jag vill bara handla och hem. I och med att jag mår som jag gör idag. Och jag handlar ju bara idag för att slippa imorgon. Men jag har sån ångest. Inte ångest, jag är bara så trött. Men mamma ska skicka mig ett sms. Och jag hoppas att det blir på Messenger. Jag ska säga till henne om det är att messa på Messenger och ring på vanlig telefon. För
Jag måste ringa till Matchen till mamma för att jag kan inte ringa till mamma på hennes nummer. Jag vet inte, det är som att numret inte finns fast det finns. Det är jättemärkligt. En sak till nu, under tiden jag fixade med inköpslistan. Jag fick meddelande från Tre och de har godkänt min för den här autogiro-grejen till banken till dem liksom. Alltså, men det är så jäkla skönt. Alltså seriöst. Jag har, vad var det du stod? 60 dagar har jag på mig att godkänna det utöver godkännandet. Och jag orkar inte läsa meddelandet, det var jättelångt så mamma får hjälpa mig att läsa högt. Så jag hör vad hon säger och där är en länk. Så det ska inte vara så jättesvårt och liksom bara, jag ska bara gå in på länken och trycka lite och antagligen gå in med BankID och lite så. Men annars får jag göra det med min boende så, för jag ska ju träffa henne på, inte nu på tisdag men nästa, och det kan inte vara 60 dagar däremellan. Jag vill egentligen inte vänta, jag vill bara köra nu för att då kanske jag får, kan jag betala det nu denna månaden med det. Det hade varit så skönt. Ja, det är något positivt i det hela i alla fall. Men jag väntar in henne och sen ska jag sätta på fläkten och sen ska jag klä mig långsamt och sen kör vi och handlar helt enkelt. Jag kommer inte vidja någonting, jag håller nog denna hemma och bara handlar och sen hem. Jag ska puffa i mitt öra också, sen ska jag kamma ut mitt hår. Perfekt! En snabb uppdatering. Åh gud. Mamma missade nu om tiden när hon skulle köra hemifrån och det är inte jättelångt. Jag har inte klätt mig nu. Jag är jättetrött. Jag blev jättestressad. Hon ska köra 20 över. Hon leker röd här uppe. 20 över 10. Klockan är nu 14 över 10. Alltså jag är klar. Jag har kammat ut mitt hår. Allting sånt. Men när jag blir så stressad, jag blir så varm. Jag behöver bli svettig igen. Och sen skulle jag då skriva till henne att liksom, det kan bli att hon får vänta. För jag är inte klar. Jag är absolut inte färdig. Jag är så trött och jag är så seg. Allting går i slow motion. Och nu när jag blir stressad så blir det ännu värre. Jag bara känner. Och jag vill ju bara handla och hem. Jag vill ju det. Så liksom, ja. Jag får göra mig i ordning. I mina tårar. Tjenixen! Oh my god. Jag har legat i soffan knappt en timme. Jag var ju inte tänkt att jag skulle lägga mig ner, men det blev så ändå. Duschat. Fläkten var igång. Det var så jäkla skönt för den här kalla luften. Mitt på huvudet faktiskt. Jag behövde lägga mig ner. Där. Det var ganska skönt att jag handlade idag. Fast jag hade behövt vila hela dagen. Jag får ta igen dig på söndag. Ja, ni ser ju. Oh my god. Jag måste på toa, lätta på trycket. Och hämta min vattenflaska. Mamma hjälpte mig med sms'et från Tre. Och det var så att jag behövde inte gå in på någon länk eller någonting sånt. De hade liksom, de ville bara veta att det hade gått igenom och det var liksom inga problem där. Men det gick inte igång först om 60 dagar. Så jag har ju den som jag fått nu, som ska betalas nu också, denna månaden. Och sen får jag nästa också. Kan vara så att jag får fyra totalt. Som jag får betala som kommer på lådan. Och sen går det på autogiro. Så jag får ju hålla koll lite faktiskt.
Jag är jätteglad över att jag har fått långa naglar igen. Jag glömde berätta det. Jag hade ju såna klisternaglar. Och jag saknar mina. Det gjorde jag faktiskt. Jag hittade ju en midjeväska på H&M. Jag måste på toa. Klar på toa. Jag har ju hittat en ny midjeväska. Jag har inte köpt den än. Vi ska kolla på den imorgon. Men den kostar ju 250 kronor. Jag brukar ju köpa väldigt billiga midjeväskor. Den kostar ju mig 100 kronor. Jag ska ha, ska vi se här. Denna typ av midjeväska, den kostar ju 80 spänn. På lager 157. Jag tycker väldigt mycket om den här färgen. Det är denna typ av midjeväska fast mycket, mycket större. Jag har hittat på H&M. Och min magkänsla säger köp den. Och jag brukar aldrig köpa så dyra. Ni hörde ju själv. Den ena 100 kronor. Den andra 80 spänn. Alltså liksom. Och som sagt. Magkänslan säger köp den. Det är lite sådär. Den är kolsvart. Jag har jättesvårt för svarta grejer. För jag blir ju så lätt deprimerad. Av det. Vi var ju på Makedonkan innan. Och käkade lunch. Mamma tar alltid en happy meal. Jag tar alltid Big Mac Company. Fick dem. Så ska jag öppna upp dem här nu. Och se vad det är för någonting. Det är lite tyngre. Det, alltså det är så. Men vi åt. Och så säger jag mamma bara får fråga för inspiration själv. Vad ska du ha att äta idag? Och så tar jag mig en tugga från min hamburgare. Och tar ett nummer och tuggar så här. Köttfärs. Någon typ av kött vad ska jag äta idag? Mamma bara skrattar. Och då är jag lite så bara, ja, det får bli dubbelt. Men jag var så sugen på McDonald's. Jag ska göra en köttfärssås greasy mice. Det går väldigt snabbt. Jag ska bara trycka i lite. Jag ska ha majs i. Svamp. Lök. Som har blek. Vad är det mer? Morot hoppar jag faktiskt över för att majsen är så, vad heter det? Söta i sig själv. Matlagningsgrädde. Ja, det är det jag ska ha i. Och köttfärs. Jag avslutar. Så vi ses imorgon. Eller vi ses när vi ses. Vi ses när vi ses helt enkelt. Och jag tror att det blir en ny midjeväska imorgon. Jag får lov att unna mig den. Jag tycker faktiskt det. Problemet är att jag måste ta pengar ifrån mitt sparande till telefonen. Ha det så gott.